Jaha, då har vi uppgiften. Dalle ville ta reda på hur vanligt det är att klasskompisarna skickar SMS i klassen. I klassen går det 29 elever och Dalle ställer frågan till klasskompisarna. Hur många SMS skickade du förra veckan? Alla i klassen utom Dalle svarade på frågan. Dalle visade resultatet i ett lådagram. Sed nedan. Det har du där nedan för dig. Ser du? I ett lådagram delar svaren in i fyra lika stora delar är 23 skickade sms. Vilket lägesmått, alltså medelvärde eller median, är det bäst att använda om du vill beskriva hur många sms en elev skickar i veckan? Och då vill jag slå ett slag. Du har ju formelsam äh, formelsamlingen med dig. Här har vi ju ett lådagram, hur ett lådagram ser ut. Det står i formelsamlingen här. Och vi vet medelvärde och median, får vi veta. Medelvärdet är 23 och om vi tittar i vårt lådagram som du har i uppgiften så ser vi att det är jättemycket åt vänster. Och då kan vi direkt tänka oss att medianen är det absolut bästa sättet här eftersom variationsbredden är väldigt stor. Största värdet är ju 65 och minsta värdet är 6. Det vill säga median är det bästa då, alltså det värdet som ligger mitt emellan i, i den här undersökningen.